Ni som den är sevärd av tyssen. Den skylten och den klockan är borta. Vad är det? Han skjuter. Skulle det skjutas? What? En orange FD4? En FD4 brukar dra orange. Vet du vad jag menar med FD4? Nej, det är display. Det är våningsvisande som en FD4. Inte den, men den är. Cool. Källarvåning. Ser vi källaren här. Hitknappen är inte samma som våningsknapparna. Nog ut i källaren. Den där ena spotlightlampan har gått sönder. Jag såg också det. Så detta är alltså en tyssen ursprungligen. Bara. Ja. Och det känns verkligen att den går fort. Den går rätt så fort den här. Ja, eller ja, jag vet inte om det är tyst så här. Måste vara någonting annat, eller kanske det där jag ser. Det här är också hitklapp. Och en pil ner. Och där är utsikt. Kom. Då åker vi till B. Det är en 11 typ av DNG där, det är inte den senaste. Wow, vilken cool dörrmotor. Det lät häftigt. Shh. Fokus! Bottenvåning. Stakadjur. Cool. Dörrmotor faktiskt. Ser vi också. Så. Nu ser vi klar. Om man avslutar så. Det är så sjukt. Det är ju länge sedan. That's it.